Men det som är viktigt för mig i tränarrollen, det är ju att man använder färger då på typ västar, koner, bollar som inte då flyter ihop med varandra. Som då, första hand är det ju rödgrönt för färgblinda, det är det vanligaste. Men jag till exempel är ännu mer färgblind, så jag har svårt också med andra färgkombinationer. Så att ju tydligare skillnad man har på utrustningen kan man säga, så ju bättre är det då för färgblinda. Ja, självklart är det viktigt. Om jag får säga generellt först, så tror jag också att man ska tänka på det, speciellt om man är i strålkastarljus. Då är det ännu svårare att vara färgblind, för då flyter de här färgerna ihop ännu mer. Du får problem när du är färgblind i vissa situationer, och framförallt då om du spelar till exempel matcher i elljus, så är färgkombinationerna på de två lagen väldigt nära, så i de här snabba situationerna så är det väldigt lätt att inte uppfatta då vem som är medspelare respektive motspelare. Så att tydliga färgskillnader är definitivt en faktor som jag tycker man ska ta hänsyn till när man väljer färger då, eller om något lag måste byta då om du är i matchsituationen. Vill man få sitt budskap verkligen starkt igenom, då ska man ju självklart tänka på de här sakerna, så att både en TV-tittare eller en åskådare som ser matchen live då har möjlighet verkligen att hålla isär lagen. Så att jag har ju upplevt det själv. Det är klart svårt, va? Och det finns ju olika grader av färgblindhet, men det är framförallt rödgrön, men också andra nyanser. Så att det tycker jag nog att alla som jobbar på den sidan av fotbollen ska tänka igenom ordentligt.